Farlig frispark. Nu ska Petter testa. Det här måste vi ha på film. Tror du det nätet stoppar bollen? Alltså det menar jag skyddsnätet. Vem har lovat Petter att ta frispark? Jag tycker det är moget att träna sig. Lugnt, den slås över. Den är bra, Petter. Den är bra. Den är äta.